Den amerikanska författaren Jasmine Ward, hon är något av ett fenomen. Hon har skrivit 3 romaner och tilldelas det prestigefyllda National Book Award för 2 av dem. Och nu är hon aktuell på svenska med De döda sång. Den andra boken på svenska av hennes hand, den första heter Rädda varje spillra. Och den kom för några år sedan. Jasmine Ward skriver alltid om ett fiktivt samhälle, Bois Sauvage, ett fattigt nedgånget samhälle på landsbygden i den amerikanska södern. Det är ett samhälle som inte allt för olikt det som hon själv växte upp i. Jasmine Ward är den första i sin familj som studerar på högskolan. Och hon blev författare därför att en rattfyllerist dödade hennes lillebror. En rattfyllerist som Ward menar kom undan alldeles för lättvindigt beroende på att han var vit och hennes lillebror svart. När Bush-administrationen hanterade efterbörden av Katrina-katastrofen så illa som de gjorde så tyckte Jasmine Ward att hon fick bekräftat att rasismen lever och frodas i USA eftersom Katrina-katastrofen till stor del drabbade samhällen med en stor svart befolkning. I allt hon skriver så bildar de svartas historia i Amerika en mäktig och smärtsam fond. I De döda sång så möter vi 13-årige Jojo som bor med sin 3-åriga syster Kayla, sin mamma Leonie och sina morföräldrar på en nedgången gård i Bois Sauvage. Och för Jojo så är morföräldrarna hans enda trygghet. Hans mamma Leonie är drogberoende, hon orkar inte med sina barn. Och hans vita pappa Michael, han sitter i fängelse. De vita farföräldrarna är inte att räkna med för de hatar sonens niggerhora och de små svartskinnen som han har fått med henne. Jojo axlar därför ett stort vuxenansvar och får kämpa för att hålla ihop. För nu är hans mormor döende i cancer och han är livrädd för hur det ska påverka familjen. Vad händer när mormor och morfar försvinner? De enda som bryr sig om honom och hans lilla syster. Och vem ska förklara för honom hur man ska hantera gåvan, synskheten som går i arv i hans familj? Jojo förstår djurens tal. Och han ser och kan tala med de döda också. Den här romanen har 3 berättarröster. Jojos, hans mamma Leonies och så också spöket Richies. Jag tänkte att jag skulle läsa en liten bit ur romanen så att du får en känsla för hur Jasmine Ward skriver. Hon har en poetisk och väldigt kraftfull stil. Och skriver en sorts märklig magisk realism. När vi kommer in i handlingen så fyller Jojo 13 år och försöker få hantera besvikelsen över att mormor inte har bakat födelsedagstårta som hon brukar göra. Istället har mamma Leonie köpt en tårta men hon har kommit på att hon ska göra det alldeles för sent. Så när hon kommer till bageriet finns det bara doptårtor kvar. Alltså får Jojo en tårta med 2 små blå babyskor på. Och mitt uppe i tårtljusutblåsningen så ringer telefonen. Tänker du låta pojken blåsa ut ljusen eller, Leonie? Frågar pap. Det kan vara Michael, säger Leonie. Och i nästa stund så finns det ingen tårta mer. För Leonie har tagit med sig den ut i köket och ställt den på köksbänken bredvid telefonen med svart sladd. Lågorna äter sig neråt. Kayla tjuter och kastar huvudet bakåt. Så jag följer med Leonie ut i köket, till min tårta, och Kayla ler. Hon sträcker sig mot elden. Myggan som tidigare var i Mams rum har följt efter oss. Den surrar runt mitt huvud och pratar om mig som om jag vore ett ljus eller en tårta. Åh, så varm och god! Jag viftar bort den. Hallå? Säger Leonie. Jag fattar tag i Kaylas arm och lutar mig mot lågorna. Hon vrider sig i min famn utan att ta blicken från ljusen. Ja? Jag blåser. Älskling! Hälften av ljusen slocknar. Den här veckan? De andra har nästan brunnit ut helt. Är du säker?
Det är Michael, Jojos pappa, som ringer för att berätta att han ska bli frisläppt. Och mamma Leonie, hon bestämmer sig för att resa med barnen och en arbetskamrat för att hämta hem honom. Och familjens resa, det blir en dramatisk färd genom en fattig och eftersatt del av USA som är präglad av rasism och elände. Ward, hon skriver poetiskt. Hon skriver en alldeles egen sorts magisk realism och lånar friskt från såväl Bibeln som antikens litteratur. De döda sång, den heter egentligen Sing Unburied Sing i original. Sjung ni obegravda, sjung. Och det är en travesti på inledningen av Iliaden där Homeros åkallar gudinnan som ska besjunga de fallna grekiska hjältar som inte har fått någon anständig begravning. Men de hjältar som Ward skriver om, det är de svarta som har utsatts för vitas övergrepp. Och romanen, den formar sig till en stark skildring av en amerikansk smärtpunkt som amerikanerna fortfarande inte har lärt sig hantera. Det är också en skildring av ett USA som krackelerar i opioidmissbrukets spår. Och ibland så balanserar den här romanen farligt nära melodramen, men Ward, hon lyckas hålla tungan rätt i mun.